Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så ska vi prata om 20 saker i min kameraväska. Jag gjorde en video för ett år sedan där jag pratade om 20 saker i min studio som blev väldigt uppskattat. Så därför tänker jag att vi ska kolla in i min kameraväska istället. Nu packar jag ner er och så går vi in och pratar mer. Nu är vi då inne och ska kika vad jag har i min kameraväska. Några av sakerna kommer ni säkert känna igen och några är kanske nya för er. När vi pratar om kameraväskor så har jag 2 stycken som jag använder i dagsläget. Jag har dels min ryggsäck från Love Pro. Det är alltså en ryggsäck som har 2 axelremmar men även en rem för höfterna och en rem över bröstet. Och anledningen till att jag använder den är att det ger ju bättre stöd när man bär tungt. För all kamerautrustning kan faktiskt väga ganska mycket. Speciellt om man är ute och bär länge. Och den har väldigt många bra fack och jag får plats med allt som jag behöver. Om jag skulle köpa en kameraryggsäck idag, då kanske jag skulle valt en sån som har både axelremmar men som också har rullhjul. Så man kan välja mellan bära och dra, för det tycker jag verkar himla käckt. Men jag har haft den ryggsäcken i kanske 5 år snart. Och jag planerar att använda den tills den inte håller längre. Jag har en axelremsväska som jag tycker är jättefin som är en kameraväska. Men man blir ju skev i axlarna till slut av att bära så tungt. Så för ergonomins skull så använder jag den, även om den kanske inte är den snyggaste kameraväskan. Jag har även en mindre axelremsväska till min drönare som också får räknas in i den här videon. Så det är de 2 som jag använder. Jag köpte ett sånt Flying Combo startkit eller vad det heter när jag köpte drönaren, och i den får drönaren plats och drönarens batterier, propellrar och massa annat. Så de 2 brukar jag kombinera om jag ska ha med mig allt. Det kan ju ändras lite olika perioder vad man tycker om att bära med sig. Men det här är de sakerna som jag just nu i januari 2020 använder väldigt mycket. Om vi först pratar om de lite mer basic sakerna jag har i min kameraväska, så kan vi börja med mina nycklar. Något annat som jag alltid har med mig är hårband. Jag har ju ganska mycket hår och ibland så kan det verkligen vara i vägen. Dels om man är ute och fotar när det blåser, men också om man fotar nyfödda och lutar sig fram. För då kan liksom håret bli som en gardin som även kan komma med in i bild om man har lite kortare objektiv. Så hårband är ett måste för mig, för jag blir tokig på mitt hår annars. Jag har alltid med mig någon form av hörlurar, alltså antingen de här små eller noise cancelling som jag har när jag jobbar själv i studion och redigerar eller gör tavlor. Jag lyssnar ofta på ljudbok eller någon podd, så det tycker jag alltid om att ha. Jag har ju alltid såklart med mig min mobiltelefon och en laddare till den. Och så brukar jag ha med mig huvudvärkstabletter så man kan fortsätta jobba ifall man skulle få någon sorts konstig huvudvärk eller någonting. I min kameraväska så har jag alltid med mig 2 kameror. Om jag ska fotografera kundbilder så har jag min Canon 5D Mark 4 och min Canon 5D Mark 3. Om jag ska filma någonting till YouTube så har jag med mig min Canon EOS R och min Canon 5D Mark 4. Och anledningen till att jag alltid har med mig 2 kamerahus, det är ju för att jag ska kunna fortsätta jobba ifall någonting händer. Om jag slänger min kamera i sten och den går i 1000 bitar, så behöver jag bara kunna ta upp nästa och fortsätta. För jag tycker inte att min kund ska behöva råka illa ut ifall jag klantar mig. Så därför har jag alltid med backup-utrustning. Och när jag filmar mina videos så filmar jag ju ofta med en kamera och kanske filmar mig och kameran med den andra eller fotar med den andra. Så därför så har jag 2 olika kameror som är bra på film. Nästa grej som jag har i min kamera är ju såklart objektiv. Jag har gjort en video över mina 3 favoritobjektiv som jag har när jag fotograferar mina kunder. Och den länkar jag här uppe så kan ni kolla på den. Men samma där, jag brukar se till att jag har med mig tillräckligt med objektiv för att kunna genomföra fotograferingen. Även om det skulle hända någonting med ett av objektiven. Sen har jag också med mig laddare till kameran och kamerabatterier. Jag har ju 3 kameror som alla använder samma batterier, så det är ju väldigt käckt för då behöver man inte se till att ha massa olika laddare. Men jag har alltid med mig väldigt många batterier och se till att ladda dem om vartannat så jag alltid kan fortsätta med det jag håller på med.
För det finns ju inget störigare än när kameran dör. Och man kanske är mitt uppe i någonting som man tycker om. Jag har alltid med mig ett litet sånt här bordstativ. Och just det här stativet har böjbara ben. Så det kan man ställa runt saker eller sätta runt lyktstolpar eller göra vad man vill med. Och det har jag främst när jag filmar. För att jag ska kunna ställa kameran lite överallt. Men även få lite extra stabilitet när jag håller min vloggkamera. Så här. Jag har alltid med mig min fjärrutlösare, för den använder jag när jag tar bilder på mig själv. Men jag har gjort en video om hur jag fjärrstyr kameran med denna eller med min mobiltelefon för att ta självporträtt. Så den kan ni kolla på och jag länkar den här uppe också. Sen har jag med mig en annan form av laddare för mina batterier. Och det är den här billaddaren från Hanel. Och den är väldigt bra för den kan man ladda 2 bilder med en USB-port. Så den kan man sätta i bilens uttag och så ladda batteriet medan man är på väg. Perfekt ifall man av någon anledning inte skulle ha laddat eller har kris, för då kan man ju se till att få lite extra batteritid på väg till fotoplatsen eller mellan fotoplatser. Så det känns som en väldigt check nödlösning. Jag har alltid med mikrofon som jag använder när jag filmar mina videos. Och dels har jag denna videomikro från Röde, men jag har även en större med lite bättre ljudkvalitet. Om jag ska träffa en kund har jag alltid med avtal för min fotografering. Det kanske verkar trist, men då har man allt på papper. Ifall det skulle vara någonting så har man redan specificerat allt. Alla villkor för fotograferingen, och det är en trygghet för både kunden och för mig. I min kameraväska brukar jag också ha med min lilla laptop. Jag har ju den till mycket redigering och backup, mail och annat. Så den är väldigt bra om jag inte har min stationära dator i närheten. Den är lite för liten för att redigera bilder på, har jag märkt. För när jag har försökt göra nyfödbilder ibland så har det kanske inte blivit så bra när jag kollar på min stora dator. Men jag använder den för allt annat runt omkring. Blogginlägg, Facebookinlägg, Instagraminlägg, mail och som sagt filmklippande och diverse, så den är ju med och även laddare till den. Och jag har ju med minneskortshållare. Dels har jag den här lilla väskan där jag har alla mina tomma minneskort så jag bara kan ta ut och använda när jag behöver. Om jag bara ska ha någon snabbstans så har jag med den här lilla där jag bara har plats med några minneskort. Men jag använder även den för att lägga mina använda minneskort i denna. Och jag har ju valt den i en knallgrön färg för att den ska vara lättare att hitta i kameraväskan. För det kan vara svårt att få tag på saker om man bara rotar runt och allt är svart. Så det är ett tips för övrigt, att köpa saker i gräsliga färger. Något annat som jag brukar ha med mig är den här lilla SSD-disken. Dels för att jag har den när jag fraktar saker mellan hemma och studion. Men också för att jag är lite besatt av att backa upp saker. Och det är en väldigt snabb hårddisk. Så den kan man lätt lägga bilder fram och tillbaka. Och vad jag kan säga hittills tycker jag att den verkar hålla väldigt bra. Jag har köpt väldigt många olika hårddiskar från olika märken. Men speciellt ett märke där jag köpte 5-6 hårddiskar. Där har nästan alla gått sönder bara att jag åkt hemifrån till studion. Så därför så är jag väldigt nöjd med denna hittills och hoppas att den kommer hålla bra nu då. Jag har ju min drönare. Jag har en DJI Mavic Pro 2 och jag tycker jättemycket om den. Jag köpte den vid jul 2018 och jag älskar att använda den. Dels så filmar jag jättemycket till mina videos, men jag har också filmat och fotat mycket som jag sen har sålt på bildbanker. Jag tycker man kan få jättefina, häftiga vinklar med den här som man inte hade kunnat komma åt annars. Och det är väldigt kul att flyga. Till drönaren har jag även kontrollen, extra batteri till den och extra propellrar i drönarens kameraväska. Det där kanske var lite mer än 20 saker, men det där är allt jag har i min kameraväska. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte det här var intressant och roligt. Glöm inte att prenumerera och tumma upp videon om ni vill se fler såna här videos. Och glöm inte att trycka på den lilla klockan så får ni en notification när jag lägger upp nästa video. Ha det bra så länge. Hej då!